Du ska vara du tog det väl i gänget. Jag står mitten. Bra ton också. Håll det tog. Gud vad kom det brukar bli bra när du tar ton. Jo jag kommer in. Kom in. Rosa Lida är här igen. Låt oss börja om. Ta min hand och kom. Bara ge mig av kärleken. Rosa Lida är här.